11 stycken ekipage bakom startbilen och de har cirka 100 meter kvar. Och där är bilen släppfältet, de är iväg i V4:ans andra avdelning, snabb ut nummer 2 Stepping Baby. Längre utifrån 5 Alfredo Di Stefano som kommer fram på utsidan om 2 Stepping Baby på väg att ta över. Nummer 5 Alfredo Di Stefano till ledningen följd av 2 Stepping Baby sedan som 3a. 3a Rapid Online. Via tredje spår avancerar 8 One Di Poggio. Som är på väg fram först i andra spår samtidigt som ledande 5 Alfredo Di Stefano har gått ur den andra svängen mot 500 meter. Då landar 8 One Di Poggio först i andra spår. Halvvarvet gick på 12 tempo. Via tredje spår 10 Take a Toss. Vi har i andra utvändigt nummer 6 Astoria Ås. Galoppar varit för 7 Tenerezza Biggi. Strax ut på den sista bortre med nummer 5 Alfredo Di Stefano i ledningen. 8 One Di Poggio följer som 2a. Sedan följer nummer 10 Take a Toss som tredje. Där bakom har vi 6 Astoria Ås. Tredje invändigt nu i rygg på ledaren nummer 3 Rapid Online. 1000 meter, 1.14. Strax in i slutsvängen 8 One Di Poggio pressar på 5 Alfredo Di Stefano. Där bakom är andra utvändigt nummer 10 Take a Toss. I rygg på ledaren 3 Rapid Online. Fram i tredje utvändigt nummer 6 Astoria Ås har invändigt om sig nummer 2 Stepping Baby. Vi har också som 4 i andra spår 9 Sven Algot Boy. Klockan har ringt för de där framme. När vi kommer in för upplopp. Nummer 8 One Di Poggio kopplar grepp i andra spår med drygt 100 meter kvar. 8 One Di Poggio leder, här kommer på stretchen 3 Rapid Online. Längst ut 9 Sven Algot Boy som störtdyker. 8 One Di Poggio, 9 Sven Algot Boy. Det är stenhårt på linjen.